våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Svans är ingenting att ha. Fåniga ser svansar ut ifrån början och till slut. Jag har för mig att det är i de här gränderna som fru Rottström har sitt konditori. Hos henne får man den allra finaste grädde och skummjölk. Jag undrar i vilken av källargluggarna det kan vara. Om man åtminstone kunde träffa på någon katt som man kunde fråga. Det skadar inte att göra sig snygg när det finns kattflickor i närheten. Det är snyggt i Uppsala. Det är skapligt. Vad i all världen ska man säga nu? Nej, nu måste här sägas något. Är det möjligen till att vara bekant med fru Rottström som lärar konditori här i närheten? Ja, jag kommer just därifrån. Hon har så god grädde att bjuda på. Bra. Och om du möjligen vill veta vad jag heter, så heter jag Pelle.
Det är ett skapligt namn. Maja är också ett skapligt namn. Har du inget efternamn? Nej. Inte jag heller. Men om du vill kan jag hitta på ett åt dig. Vad sägs om gräddnos? Ja, du har 3 gräddroppar kvar på nosen. Maja gräddnos. Förresten kan jag tala om för dig att jag narrades förut när jag sa att jag inte har något efternamn. Jag heter Svanslös. Det namnet tycker jag om. Det visar att du inte är som alla andra. Du är den första som inte har skojat med mig för att inte jag har någonstans. Ja, som sagt, jag tycker du är väldigt skaplig. Men oj, jag har ju alldeles glömt bort att nere vid Fyrisån står Måns och väntar. Och Bill och Bull också. Vad är det för ena? Ja, det är vänner till mig. Ja, Måns är elak egentligen och retar alltid mig för min svansstump. Och Bill och Bull gör allt som Måns gör. De är inte så elaka, men lite dumma. Vänta, här kommer de! Där står du! Vad är det där för en liten fjantig jäntunge du har träffat? Vi har stått och väntat i timmar minst! Skäms du inte det ringaste? Skämmas var rätta ordet. Just det! Skämmas var det! Och den där stora katten Måns låter otrevlig. Han är sån. Nå, Svanslösing! Har du hittat fru Rottströms konditori igen? Ja, på sätt och vis. Men du är så elak. Så nu går Maja Gräddnos och jag på kondis och sitter liksom lite för oss själva. Jag måste gå hem till mamma och hjälpa henne med råttinläggningen. Jaså, du är en sån där liten maljönta du. Nå, det ska vi allt ta ur henne. Får jag komma och hälsa på dig imorgon? Ja, det beror på. Förresten är det min födelsedag imorgon. Om du vill komma hem till mig på födelsedagsfest är du väldigt välkommen. Ja, alla mina vänner är välkomna. Vi ska dansa och äta tårta. Vad förfärligt skojigt. Hej då! Rickomberga! Ha det där, skötslaget Pelle! Gammel Maja i domkyrkotornet! Gratulerar lilla Pelle! Tack gammel Maja! Mm.
Maja Gräddnos. Gullan från Arkadien. Frida och Fritz. Ha den äran. En sån här härlig dag. Tra-la-la-la-la-la. Du är så glad. Och glad är jag. Och för den skull sjunger jag. En sån här härlig dag. Tra-la-la-la-la-la. God dag gött för Kalmarkas mjölk. En sån här härlig dag. Titta ut i pytsen. Här finns det mjölk med svan. Doppa, doppa, doppa. La-la-la-la-la-la. Sångra på att du sjunger då. En sån här härlig dag. Titta ut i pytsen. Där finns det mjölk med svan. Doppa, doppa, doppa. I pytsen alla som du kan. En sån här härlig dag. La-la-la-la-la-la. Sångra på att du sjunger då. En sån här härlig dag. Tack så mycket. Vad kul att ni kunde komma och att du fick permit. Tack. Murre från Skogstibble. Oj, ha den äran, Pelle. Här har du grädde hemifrån laggorn. Och strömming fångad i Skogstibble. Oj, vad Murre luktar ladugård. Ladugård från Skogstibble. Men vi måste nog vädra sen så att ladugårdslukten går ur oss. Här ska du få blommor ifrån stans vackraste lilla flicka. Och en present från mig med. Men titta! Där kommer feta Trisse! Feta, feta Trisse! Goddagens på det, Pelle. Och en god födelsedag på det förresten. Men du, vilken lång väg det var hit alltså. Men jag hittade en bil med pakethållare bak till, vet du. Ja, man ska inte överanstränga sig. Nej. Tack snälla Trisse för tårten. Hörru du, Pelle, skulle inte jag kunna få gå och sätta mig och vila med ett tag när man har åkt bil så här långt alltså. Ja, varsågod, det står en pall där borta. Välkomna, välkomna. Nu ska vi ha trevligt. Hörre, du! Det var förfärligt vad stolarna i skrangliga Uppsala. Elaka Måns och dumbommarna Bill och Bull har kommit hit. Har du bjudit dem? Egentligen inte. Det bästa är att vi inte låtsas om dem alls. Får jag då? Kom så dansar vi. Det här är skandal. Sandaler är just vad det är. Det är ingen som bryr sig om oss. Titta på Pelle hur han sätter nosen i vädret. Han dansar med den där jäntan. Va? Nu är han man igen. Värre än någonsin. Frågan är vad som ska göras. Vi kunde kanske klösa honom lite. Jag har nyvässade klor. Dumbomar, så mycket borde ni väl känna Pelle att ni borde förstå att det inte räcker med att klösa honom. Tas med list. Man måste hitta ett sätt som tar malligheten ur dem. Förståndiga honom. Jag har en idé. Vi ska ordna ett fiskafänge. Vi ska få se. Jag har helt en glänsande idé. För det trevliga födelsedagskalaset. Jag måste tyvärr gå nu. Men
Vi är några katter som ska träffas imorgon vid Lillsjön och fiska lite strömming. Ja, det blir nog rasande trevligt. Ja, det kommer en massa katter dit och det kommer att bjudas på både det ena och det andra. Ja, Lillsjön är ju känd för sina härliga fiskar. Tycker väldigt mycket om fisk. Jag tror att du försöker kasta mig i sjön. Så dum du är. Klart att jag inte tänker göra det. Nej, det är klart. Då kommer jag imorgon. Ska bli väldigt skojigt. Hjärtligt välkommen ska han vara då. Nu ska det bli ett fiskafänge. Han kommer att minnas svansförlösningen. Pelle Svanslös till fiskafäng. Ja, vi ska knuffa honom i sjön. Så att han blir våt. Nej, inga klumpigheter. Nej då, på ett fint sätt ska vi få honom att skämmas riktigt grundligt. Skämmas för att han inte har någon svans.
Det är sånt som biter bäst på honom. Hur ska vi göra då? Vi ska få se. Jag har helt enkelt en briljant idé. Nu ska Alpen svanslös bli ordentligt tillplattad. Tyst. Här kommer han. Tackar, tackar. Vad det ska bli skojigt. Jag är så förskräckligt glad att jag fick komma med. Så trevligt att alla är så snälla. Mina vänner, jag har inbjudit er alla till fiskafänget här i Lillsjön idag. För vi vet alla att här finns så väldigt mycket god småfisk. Och vi vet också alla hur det går till att fånga småfisk. Ja, det enda riktiga sättet. Det är att sätta sig vid stranden med ryggen mot sjön. Och så tar man sin svans och doppar den i vattnet. Ja, det blir lite vått förstås. Men det gör ingenting, för man får lön för mödan. Småfisken tror nämligen att svansen går att äta. Så de nafsar dagen. Och då passar man på och svänger till med svansen så att fisken åker av i luften. Då landar på land. Mina vänner, låt dem oss sätta oss på stranden och fiska. Nå, Pelle, ska inte du fiska? Det är väl händelsevis inte så att du inte kan fiska. Det är väl händelsevis inte så att du inte har någon svans att fiska med. Jojo! Har ni sett på katten som inte har någon svans? Ytligare kisse väl aldrig någonsin fanns. Vi har fina långa svansar, därför glada nu vi dansar. Men svanslös kan få rymde bli med i vår dans. Nej! Har ni hört att råttan bet av hans stackars svans? Råttan stred mot katten och segrade med glans. Annars brukar alltid kissen knipa råttan, du är vissen. Och därför får du inte bli med ut i vår dans. Nu! Din ynkliga svanslösing! Titta på mig! Så här går du till att fiska nu! Ja. Vad är det som sitter fast i min svans? Ja, jag är då hellre utan svans än har en svans med kräftor på! Har du sett på folk som fiskar kräftor med sin svans? Kräftan steg mot katten och segrade med glans. Månsen han gick så förskräcklig att det rent av verkar däckligt. Så kräftan, den kan göra och sitta på hans svans. God morgon! God morgon, god morgon, god morgon!
terminsavgiften med. Terminsavgift? Vad är det för något? Med terminsavgift menas att ni ska betala mig 3 strömmingar var. Men Mån slipper eftersom han har upplåtit lokal. Men du, ja, du som frågade, du ska betala 6. Ska jag betala 6 stycken ensammen? Det ska du, därför att du stör undervisningen hela tiden. Nu ska vi ha upprop. Är Måns här? Ja, magistern. Bra, du är en stor stilig katt. Tack. Svara rappt bra. Du är en prydnad för hela klassen. Du får bli ordningsman. Bill och Bull. Jag är Bill. Jag är Bull. Ni ser ju pålitliga ut, så ni får bli biträdande ordningsmän. Pålitliga är just vad vi är. Påhittiga är rätt ord. Rickard. Rickard. Bra, sitt ner. Näste man är Murre. Hej. Du ska inte säga hej. Du ska säga ja. Ja, så. Vad är det som luktar så förfärligt? Ja. Det är Murre som luktar ladugård. Näst i klassen, Fritz. Han är inkallad, han är inte här. Men jag är här med mina barn. Fast de är så förskräckligt känsliga så de måste ha lätta frågor. Tack för ordet, magister. Frida. Men det var ju jag som pratade nyss. Fattade inte magistern det? Nej, tyst då! Nej. Frida heter jag, vimsar varje dag. Pratar hit och dit, springer dit och hit. Fjantar fram och åter, skrattar när jag gråter. Tycker man det kallt, tror att sätt är salt. Räknar aldrig rätt, tror att ett och ett blir 309. Sover jämt på bio. Står när jag har brått, glömmer stort och smått. Vimsar varje dag, Frida hit. Ja. Frida heter jag, vimsar varje dag. Pratar hit och dit, springer dit och hit. Fjantar fram och åter, skrattar när jag gråter. Tycker att det är kallt, tror att sött är salt. Räknar aldrig rätt, tror att ett och ett blir 309. Sover jämt på bio. Står när jag har brått, glömmer stort och smått. Vimsar varje dag, Frida heter jag. Frida, Frida. Tyst i klassen. Fridolf, Fridolfina, Fridolin. Är det dina barn det? Ja, just det. Och de är mycket kända. Och Fridolin är trots åldern. Så han kan bli lite besvärlig. Ja, mycket. Gullan. Ja. Stiligt hus. Pelle. Ja, magistern. Tala tydligt. Det ska vara tydligt uppehåll mellan båda orden. Ja, magistern. Säg om. Ja, magistern. Nu var det för långt uppehåll. Svanslös tycks vara en domän. Säkert, han är maddi också. Kan Svanslös säga vad som är kattens främsta prydnad? Jag vet inte vad magisterns främsta prydnad är. Men min främsta prydnad, det är min rosett. Fel, kattens främsta prydnad är svansen! Och nu ska vi börja med räkning. Och först frågar vi ordningsmannen Måns. Ja, det är ju ett mycket svårt tal det här. Hur mycket blir 1 och 2? 1
bra. Du är en som kan dina saker. Bill, två och två. Fyra. Var det myra du sa? Och myror kliar. Ja. Sitt ner. Nu skulle jag vilja höra av Frida. Ja. Hur mycket två och tre blir. Ja, jag är bara här med mina barn. Så jag är inte med egentligen. Två och tre blir 23 såklart. Det var fel. Två och tre blir fem. Ja. Det är det vi alltid har sagt. Tänk vad de andra är okunniga. Ja. Sitt. Och nu vill jag höra av lilla Fridolfina hur mycket tre och tre blir. Kanske en annan kan få svara. Ja, inte på den frågan. Men du kanske skulle kunna säga hur mycket tre och fyra blir. Ja, då tre, fyra. Nej, då får det vara. Ja. Aha, en lilla gullan från Arkadien. Kanske kan säga hur mycket tre och fyra blir. Ja, då. Det blir väl fem eller sex eller något sånt där. Just det, alldeles riktigt. Sju är just vad det blir. Men hon sa fem. Hon sa fem eller sex eller någonting sådant. Och då menar hon naturligtvis sju. Men magistern, det är väl ändå inte... Nu vill jag höra av Svanslös hur mycket... 37 gånger 68 blir. Nå, blir det någonting? I egenskap av ordningsman måste jag framhålla att svaren bara kommer fortare! Riktigt! Måns är en bra ordningsman. Det talet var för svårt. Magistern får svara själv. Menar Svanslös att den som är magister ska svara? Och ställ dig skamrån. Nog tycker jag också det vore roligt att få veta vad det talet blir. Det är så enkelt så. Det är det lättaste talet i världen. Det blir så mycket som 965, om du vill veta det. Nej, det var fel. Det blir så mycket som 2516. Det har jag räknat ut på pappret. Men det här är ju på tok. Pelle har alldeles rätt att se på hans papper. Vad är du för en lärare som lär oss fel? Ja. Vi har inte tid med det nu. Nej, nu ska vi nämligen ha kattgymnastik. Åh nej! Nu blir jag också arg. Här ger du oss frågor som du inte kan svara på själv. Vad är det för ett sätt egentligen? Konrad, en dålig lärare. Vi vill ha Pelle till lärare. Du måste bli lärare och ge mig lätta frågor. Åh nej, man ska inte ha några gulligrisar, även om de heter Gullan. Men är det så ni vill, så då kan jag försöka mig på att bli lärare. Men kan jag få läsa upp en vers då innan jag glömmer bort den? Nej, vi vill ha rask. Ja, men vi måste väl ha lektion först innan. Nej, vi vill ha rask. Men nu kan ni väl vara lite ordentliga. Rask. Jo, det var just en snygg ordning detta. Passare. Se en sån vild sin lärare. Han förstår sig inte på en klass. Konrad var mycket bättre. Ja, men nu kan jag väl få läsa upp min vers. Det är riktigt ännu. Vi måste ha en liten sånglektion. Ah. Jag tänkte att vi skulle sjunga katternas egen skolvisa. Kan Bill sjunga A? Nej, nu måste ni vara ordentliga. Nu sjunger vi tillsammans. Råttor måste vi
gratis och fea. Mitt bättre så fina vi. Mjölk ge snälla fru ko. Hundar är hemska hu. Smutsiga katter fy. Vi har nosar kära och små. Miau är bättre än mig. Strömmingen på bryggen sky. Jag får läsa upp min vers. Ja, det kan du väl få. Har du skrivit den själv? Nej då, jag har fått ja, den. Ja, det har hon visst. Hon är bara lite blygsam av sig. Vi får se om jag kommer ihåg den. Den heter Det vackraste och det fulaste. Och det är flera verser. Ställ dig här framför katedern och läs för hela klassen. Det vackraste och det fulaste. Det vackraste jag vet en varm kanin. Det fulaste jag vet ett smutsigt svin. Det vackraste jag vet en mjölkskål rund. Det fulaste jag vet en drullig hund. Det vackraste jag vet en varm kanin. Det har du redan läst. Ja visst ja, så här var det nu. Det vackraste jag vet en råtta fet, men taxen Max är det fulaste jag vet. Åh, nu får vi höra sista versen. Måns. Det vackraste jag vet är Pelle utan svans. Men Måns är det hemskaste som någonsin fanns. Ditt två! Ditt två! Nu läste du fel i alla fall. Det var ju jag som skulle vara det vackraste och Pelle det fulaste. Hur kunde du, Måns, veta vad som stod i Fridas dikt när hon hade skrivit den själv? Ja, det frågar man sig verkligen. Ja, det frågar man sig verkligen. Elaka Måns är verkligen en elak katt. Elaka Måns är elak både dag och natt. Skämt i hans dyk och aldrig i hans snäll. Elake Måns var morgon och middag och kväll. Elaka Måns kan ingen tycka kan man ju inte stanna en sekund till! Elaka Måns är alltid arg och tvär och sur. Elaka Måns är stadens fulaste figur. Hon ser han ut och fräser gör han gött. Elaka Måns Det är bra att det är så många katter som anmält sig till kattmästerskapen. Du och jag kommer att tjäna pengar. 50 öre får varje deltagare betala i startavgift. Vi blir förmögna. Vi har 7,50. Det är alltså 4 kronor till oss var, nästan. Ja, men tänk om de andra katterna får reda på att jag tar hälften av pengarna. Ja, att du som anordnar tävlingarna får pengar tycker nog katterna helt riktigt. Men jag ska ju vara med och tävla själv. Klart att du ska pengar.
Du är ju stjärna, en löparstjärna. Det är ingen betalning, utan omkostnader. Jag har inga omkostnader, vad jag vet. Hör inte hit. Det heter omkostnader i alla fall. Men är det så att inte du vill ha några pengar, då skulle jag ju kunna ta alla. Ja, det är klart att jag ska ha pengarna, som du själv säger. Alltså, omkostnader var det. Idén är inte dum. Men det ska också ses till att jag blir mästare. Klart att du blir mästare. Åtminstone i en del grenar. Och så ska vi se till att Pelle Svanslös blir sämst i tävlingarna. Och du ska hjälpa mig att hålla bort Maja Grenos. Vi ska stoppa henne i en säck. Och vi ska föra henne långt, långt bort i skogen. Dit där Pelle aldrig kan leta dig på henne. Det värsta som kunde hända, den där dumma Pelle Svans. Självklart, det kommer att bli genomlyckat. Tyst, titta, där kommer de. Alla deltagare samlas här framför mig. Det här ska man fästa på magen, si så där. Men det är ju olyckstalet, kan vi inte hoppa över det? Va? Är du skrockfull? Här hoppas inte över några tal, här hoppas bara höjdhopp och längdhopp. Nå, skrock är egentligen bara dumt. Jag ska visa att jag klarar mig ändå. Jag ska hjälpa dig att sätta fast den där. Du är snäll. Alla har sina idrottsbyxor. Det hör till. Byxorna är ju för stora, de ramlar ner. Ja, det är så. När man har klumpig figur som vissa. Se bara på mig, så fint mina byxor sitter. Finns det någon som har en säkerhetsnål? Ja, jag har en. Jag ska hjälpa dig. Första grenen är kulstötning, bästa tass. Det är kul att stöta. Kul är just vad det är. I kulstötning deltar Måns. Heja med! Heja med! Gammelmaja i domkyrkotornet. Hörre från Skogstibble. Och Pelle Svanslös. Det där var minst 14 meter. Åh nej. 3,5 meter. Bästa resultat hittills. Ja, men det var väl inte så konstigt eftersom det var första kastet. Nu är det min tur. Oj. 4 meter. Oh, nej. 6 meter. Här fuskas inte, men händelsevis har man lite kraft kvar i kassarna. Ungdomen är så veklig nu för tiden. Annat var det när jag var ung. Då stötte man kula varje kväll för aftonmjölken. En 5-6 meter sådär. Herr domare, nu vill jag stöta kula med baktassarna också. Så ja, lilla gumman, lugna sig nu bara. Lugna sig och lugna sig. Är det här en idrottsplats eller ett ålderdomshem? Nu ska här stötas kula som aldrig har stötts kula förut. Nästa deltagare är Murre. Jag har blivit sjuk. Jag står över. Ah. Pelle Svanslös var näste man. Här är jag. Heja Pelle! Heja Pelle! Heja, heja! Det var det jag ville säga. Men var är kulan? Ett ögonblick. Har ni möjligen sett vad kulan har tagit vägen? Här är den. Oj, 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 oj. Förskräckligt vad tung den var. Skulle man aldrig ha gett sig in i.
när man inte är van. Borde man inte stöta kulan? En halv meter! Pelle, du tycks ha missuppfattat det här totalt. Det är alltså inte meningen att komma så kort som möjligt, utan vitsen med det hela är att komma så långt som möjligt. Resultatet av kulstötningen blev att Måns segrade i herrklassen. I damklassen segrade gammelmajer om kyrkotornet. Sämst blev Pelle Svanslös. Men det var ju heller inget annat att vänta sig. Pelle har nämligen satt nytt rekord bakåt. Årets sämsta resultat. Nu är vi klart för 800 meter på två ben. Uppställning på startlinjen här. Pelle! Det är ju brukligt att man röker en cigarr så här för ett 800 meters lopp. Ja, se, det är det enda riktiga sättet att komma i form inför en tävling. Du försöker bara lura mig. Du kan röka dina cigarrer själv. Åh, din ynkrygg! Nu får du se hur det går. Från innebanan startar Måns. Hej mig! Pelle Svanslös! Murre från Skogstivlö! Och Rickard från Rickomberga! Heja Måns! Heja Måns! Heja Måns med långa ben! Segrare i varje gren! Heja Pelle Svanslös! Heja Pelle! Heja Pelle! Vi visar vår riktig fel! Ödra platser. Fusk. Färdiga. Är det inte den som kommer först över mållinjen som vinner? Jo, och det är det. Då vann Pelle. För han var helt och hållet över mållinjen. Medan Måns Svans ännu var bakom. Bravo, bravo, Pelle Svanslös, bravo, bravo. Jaja, men nu måste vi fortsätta här med prisutdelningen alltså. Och då börjar vi med bronset. Jaja, jodlade ni. Hör du, Murre, det var duktigt. Här har du bronset. Och sen var det silvret på gång här alltså. Och det ska Måns få. Silvret på oss. Och då har ju jag bara guldet kvar här alltså. Och vem tycker ni ska ha guldet? Ja, det ska Pelle ha. Kom hit. Bravo, Pelle! Bravo! Ja. Vad vill det här säga? Fanns det två kulor? Ja, det är klart. En lätt och en tung. Och den tunga kulan, den gav ju Måns till Pelle såklart. Och den lätta, den kastade Måns själv. Tyst! Era idioter! Jo, det här var ju snyggt! Nu tror jag också att jag börjar förstå. Det var helt enkelt fusk! Hade jag aldrig varit med och tävlat. Fy! Måns har fuskat! Fy!
heja Måns, heja Måns, heja Måns. Det mest lyckade bortrövande jag har varit med om. Inte ett ord till en enda katt om det här. Om ni så mycket som knystar om att vi har stoppat Maja Gredos i säcken, så stoppar jag er i säcken också. Har ni förstått? Tiger. Tiger var det? En svensk tiger! Vänta nu här, så går Konrad och jag in i stugan och hämtar lite frukost. Det ska bli gott med frukost nu. Det är inte utan att det ska bli det där. Titta där. Det var skönt att få ställa på sig säcken, för den är full av kolhuven, förstår ni. Vad har ni i er säck? Vi får inte lov att säga det. Ja, om utifall att vi säger det, då kommer vi också i säcken. Vad är det ni säger? Ja, jag bara tyckte jag hörde ett litet pip. Men vill ni inte gå in i stugan där och fråga om vägen till Haboberget åt mig? Ja, vi går båda två. Vi kan inte dela på oss, för då kommer vi bort. Jag är bil och jag är bull. Han är bull och han är bil. Vi är bill och bull, vi två. En och en kan vi aldrig gå. Det kan gå rätt galet då. Alltid måste vi vara två. Jag är bil och jag är bull. Han är bull och han är bil. Och om inte han vore bil, så vore jag inte bull. Utan då var det han som var bil, och då var det jag som var bull. Bill och bull, bull och bill. Bill, bull, bull, bill, bill och bull. Bill, bull, bull, bill, bill och bull. Sådär, nu ska jag hjälpa dig. Men fort, hallå, hallå, det håller. Vi är vårt säcken med den manliga Maja långt, långt bort i skogen. Och sen går vi hem och skrattar åt henne. Skrattar var rätt ordet. Ett ordentligt kattskratt. Nu måste jag ha hjälp. Hallå, hallå.
var nog ingen rolig förlovningsfest. Lilla Maja Gräddnos är ju spårlös försvunnen. Och jag som har köpt henne en förlovningspresent. Ganska lätt. Maja som är fin och nätt får av Pelle en skär. Kotlett, kotlett. Nej, en skärrosett. Men det går ju inte att äta. Låt rosetten smycka min egen lilla skatt. Jäntan Maja Gräddnos. Skogens troll har rövat bort henne. Långt, långt bort. Det är kul att vara troll. Det är det kunnigaste vi har varit med om. La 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 la, 200 på vi sjunger då. En sån här härlig dag.
Som grabbarna vi sjunger